Hej och välkomna till den här sjunde modulen i kursen som handlar om deployment. Det vi ska hålla på med idag är att vi ska titta på dels hur man får sina Silverlight-applikationer ut till den som ska titta på dem så att säga. Efter det så ska vi då titta på hur man gör för att hosta sina Silverlight-applikationer. Och slutligen så ska vi se hur man kan minska ner lite filstorlekar och ska vi kika på slutligen hur vi kan göra en videospelare i Silverlight. Så om det ska det handla här idag. Deployment, ja. Hittills i kursen så det vi har gjort i kursen hittills är ju pratat om och tränat på hur man gör för att ta fram en Silverlight-applikation. Vi har pratat om hur man kan skapa olika layoutmodeller och hur man gör olika transitions och hur man kan göra animeringar och så vidare. Idag ska vi då titta på hur man gör för att få ut de här produktionerna till tittaren så att säga. Silverlight använder sig av något som kallas för XAP-filer för det här. XAP-filerna är den binära fil så att säga som du ger till den som ska titta på den. I Flash-sammanhang, om vi pratar om Flash istället, skulle man kunna jämföra det här med hur en SVF-fil fungerar ungefär. Vi kommer att märka att det här modellen med Silverlight kan en hel del saker som inte är en SVF-fil för Flash till exempel kan de. De här XAP-filerna är det som Silverlight, eller förlåt, det som Visual Studio genererar när du väljer att skapa en klientbinär så att säga. Den här XAP-filen är egentligen bara en zip-fil av vad du har gjort för någonting. Och den här zip-filen eller den här XAP-filen innehåller då en kompilerad variant av koden som du har gjort helt enkelt. Att sprida sina Silverlight-applikationer i såna här zip-filer får ju flera fördelar såklart. Till exempel så eftersom du packar ihop de här i en zip-fil så minskar du ju naturligtvis filstorleken på alltihopa. Om du surfar till en sida så ska du naturligtvis gå snabbt och få hem sidan. Om du surfar till en Silverlight-applikation så vill du naturligtvis att det ska gå undan att få hem den här Silverlight-applikationen. Om vi då komprimerar alltihopa så är det klart att det går snabbare. Att en annan fördel med att så att säga sippa ihop alltihopa är att hela din lösning, hela din Silverlight-applikation blir ju en enda fil i slutändan. Och att producera eller att sprida rättare sagt en enda fil är ju mycket, mycket lättare än om vi jämför med HTML till exempel där en sajt kanske består av hundratals olika filer i POP-format och bildformat och så vidare. I det här fallet så paketerar vi ihop alltihopa till en enda zip-fil och den zip-filen ger vi ut till den som tittar på sidan så att säga. För att hosta Silverlight-applikationer så behöver vi ju i vanlig ordning en webbserver för det här. Om vi tittar på de Windows-servrar som finns på marknaden som Windows Server 2003 och 2008 och så vidare. Windows-servrarna är redan färdiga för att kunna hosta Silverlight-applikationer. Om du använder en webbserver som inte är Windows-server, säg du använder Apache till exempel, då har du ett par saker du behöver göra då. Det du behöver göra är i till exempel Apache i httpd.conf-filen. Där behöver du lägga till stöd för två stycken filtyper. Det man gör är att man registrerar MIME types, alltså den tecken eller den innehållstypen som olika filer kan ha och koppla den här innehållstypen till en filändelse. Det vi behöver registrera för att få Silverlight-applikationer att flyga är .xaml-filer och .xap-filer. Och här på bilden ser vi då vad vi kopplar de här till. XAML-filen är av typen application/xaml-xml och XAP-filen är av typen application x silverlight app.
Och det är med det då som man tar och kopplar helt enkelt de här MIME-typerna till vad det är för filändelser, så att vi på det sättet kan då använda oss av rätt MIME-typ för att koda våra videos. Det första vi ska titta på idag kallas för assembly caching. Vårt assembly innehåller ju alla de filer som ingår i vår Silverlight-applikation, så att säga. Vi behöver något sätt att hantera de här Silverlight-assemblies på. Våran XAP-fil, den här zip-filen som hela vårt projekt bestod av, i den här zip-filen ligger en XAML-fil som berättar hur utseendet på sidan är, och dessutom finns i den här XAP-filen alla de assemblies som vi använder oss av. Dessa assemblies ser Visual Studio till att kompilera åt oss, så det vi får är en hög med kompilerade DLL-filer ihop med en XAML-fil som berättar hur saker och ting ska se ut på skärmen. DLL-filerna innehåller ju naturligtvis vad det är som ska hända och XAML-filen hur det ska se ut. Den här XAP-filen kan ju naturligtvis bli stor om man använder sig av många assemblies som inte är så att säga standard-assemblies. Då kan ju den här växa och bli ganska stor. För att kunna titta på en Silverlight-applikation så bör man ju förhoppningsvis i alla fall ha .NET Framework installerat på klienten. Man måste inte ha .NET Framework. Det går att titta naturligtvis på Silverlight-applikationer även utan .NET Frameworket. Om man har .NET Frameworket så har du redan alla assemblies som kan tänkas behövas, eftersom Silverlight-applikationen är utvecklad för samma assemblies som finns i .NET Frameworket. I annat fall så kan man behöva att ladda hem de här assemblies, och de här assemblies ligger lagrade i den här XAP-filen. Men som sagt, att XAP-filen innehåller assemblies till en Silverlight-applikation, och ju fler saker vi har i vår Silverlight-applikation desto större blir XAP-filen. Det är dessutom så att varje instans av en Silverlight-applikation innehåller sin egen uppsättning av assemblies. Så låt oss säga att vi använder en datagrid för att ta något exempel. Datagrid finns inte som standard i Silverlight, så därför måste datagrid-assemblet laddas hem ifrån webbservern. Om du startar 10 instanser av den här Silverlight-applikationen så kommer du behöva ladda hem det här assemblet 10 gånger, en gång per Silverlight-instans, så att säga. Om du har 20 stycken olika Silverlight-applikationer på samma dator som exekverar, så kommer varje av dessa 20 applikationerna att användas av en hel del assemblies, och varje Silverlight-applikation laddar hem assemblies från servern. I slutändan så kan det helt enkelt bli så att du behöver ha jättemycket assemblies lagrade lokalt på den här klienten som tittar på applikationerna. Samma assembly kan då finnas med i alla av dessa instanserna. Det här är naturligtvis ingen bra lösning att ha samma kopia av saker och ting på klienten, så det skulle ju vara hemskt bra om man på något sätt kunde dela med sig av sina assemblies till sina andra Silverlight-kompisar som exekverar på klienten, och då pratar vi om någonting som kallas för assembly caching. Assembly caching går ut på det helt enkelt att du använder en teknik för att berätta för klienten vilka assemblies som för tillfället används. Och de som används för tillfället, de registreras på klienten. Och när en Silverlight-applikation behöver ett assembly så kontrollerar den först lokalt om det assemblet finns eller inte. Om assemblet finns, ja, då finns det ju ingen anledning att ladda hem det på nytt, så att säga. Vi ska ta och titta på ett exempel på hur vi gör assembly caching. Så det vi gör är att vi startar igång vår kära Visual Studio och skapar ett nytt projekt. Kallar det här nya projektet för 1.
assembly caching. Trycker på OK-knappen och OK-knappen. Det tar lite tid att starta det här på jobbdatorn, men snart ska det väl vara igång. Så där. Vi tar och börjar med att dra in en komponent, eller rätt sagt, vi drar in ett assembly i vårt projekt här. Under Toolbox så väljer jag att dra in ett datagrid. Du bör klicka på datagridet. Där ser vi att vi har fått in vårt datagrid och vi ser här uppe att vi har dragit in namespacet som heter Windows Controls Data. Nu har vi ett projekt här som innehåller ett assembly som inte är ett av de här standard assembly. Vi hittar ju det här assemblyt under toolboxen här. Så vi drar in helt enkelt ett datagrid och så ska vi ta och köra den här lösningen och titta på hur det ser ut. Vi väljer build och build solution. Så där, då var den klar. Nu har vi då skapat oss våran lösning. Om vi tittar under Solution Explorer här så ser vi att vi har fått en ny komponent här som heter Client Bin. Och under Client Bin finns vår fil som heter assemblycaching.xap. Den här filen, XAP-filen, det är den filen som innehåller alla assemblies som finns till den här Silverlight-applikationen. Och om vi vill distribuera den här applikationen så är det denna XAP-fil som vi vill sprida ut. Vi kan väl titta på hur den där ser ut. Vi öppnar en utforskare och så tar vi oss till där jag har lagrat mina saker. Visual Studio, Projects, Assembly Caching. Och här har vi en katalog som heter Client Bin. I den här katalogen Client Bin finns min XAP-fil. För att visa att det här egentligen är en zip-fil så tar jag byta filändelse på den här och döper den till .zip istället. Och vi kan nu titta på filen i någon vanlig zip-läsare och se innehållet i den här filen. Vi ser nu här att vi har dels en XAML-fil och sen så har vi 1, 2, 3, 4, 5 stycken DLL-filer. Bland annat har vi den här datagrid-komponenten, eller förlåt, datagrid-assemblyt ser vi här. Bara det datagrid-assemblyt är 430k, nerpackat till 130k. Så bara det assemblyt kräver att klienten laddar ner 130 kilobyte. Det här är ju naturligtvis ingen fantastisk lösning. Om någon nu skulle behöva datagriden i flera olika Silverlight-applikationer så naturligtvis så blir det mycket att ladda ner. Det går ju såklart att komma runt det här. Jag döper tillbaka den här filen till XAP så att Visual Studio blir glad igen. Det går ju att komma runt det här. Det går att reducera filstorleken och det gör vi genom att högerklicka på vårt projekt. Assembly Caching heter projektet. Högerklickar och ser Properties på den här. Då dyker den här rutan upp och det vi kan göra nu är att fylla i den där knappen Reduce XAP Size by Using Application Library Caching. På det sättet så ser vi då till att använda oss av, eller rätt sagt, vi slår på funktionen Assembly Caching, vilket gör att om den här applikationen använder sig av någon slags komponent så kommer den att berätta för alla andra komponenter på klienten att den använder det och andra komponenter behöver inte ta hand om den här. Jag sparar den här filen och bygger om mitt projekt. Så, återigen tar vi och tittar på utforskaren och
vi ser att det har skapats en del nya filer, men om vi struntar i de filerna så länge och tittar på vår XOP-fil. Filstorleken förut var 204 kilobyte. Den här filstorleken har minskat till 4 kilobyte. Vi döper om filen för att titta på vad som finns i filen nu. Jag döper om filen till .zip. Och vi tittar hur filen ser ut nu. Och vi ser att allt som finns i den här filen är våran XAML-fil och en DLL-fil. DLL-filen är packad på 3 kilobyte ungefär. Det vi har gjort är att vi har tagit alla komponenter i den här paketet och sagt till Visual Studio att om klienten har de här assemblies så kontrollera först på den lokala datorn och därefter se till att ladda hem. Jag döper tillbaka filnamnet på den här till XOP. Vi ser att alla de andra komponenterna finns kvar här. Till exempel där har vi den här stora DataGrid-komponenten. Den här DataGrid-komponenten har tagits bort ifrån XOP-filen. Skulle det nu vara så att klienten som kör Silverlight-applikationen inte har .NET-frameworket, ja, i sådana fall laddar vi hem den här zip-filen. I annat fall så använder vi istället den assemblyt som finns på den här klientens dator istället. På det sättet så har vi nu enkelt minskat ner filstorleken på vår klientapplikation från 200K ner till 4K. Och det är en förbättring som heter duga. Så gör vi alltså för att minska filstorlekarna genom att använda oss av så kallad assembly caching. Nästa sak jag tänkte vi skulle ta och titta på är någonting som vi kan använda för att köra Silverlight-applikationerna utanför en webbläsare. Det här är någonting som har tillkommit i Silverlight 3, att kunna köra sina Silverlight-applikationer så kallat out of browser. Och det man helt enkelt gör är att du låter de Silverlight-komponenterna som finns på klienten hjälpa till för att kunna köra Silverlight-applikationen. Normalt sett så använder du webbläsarens Silverlight-läsare eller Silverlight-tolkare för att kunna använda oss av Silverlight i webbläsaren. Men visst kan man göra det utanför webbläsaren också. Det vi ska göra nu är helt enkelt att göra en helt vanlig Windows-applikation. Och den här Windows-applikationen kan vi installera på klienten och vi kan dubbelklicka och köra den så att säga. En väldigt bra grej med att använda det här out of browser är naturligtvis det att du kan då som utvecklare tillverka en programvara. Och den här programvaran, den kommer att få exakt samma funktionalitet och den kommer att se likadan ut och alltihop oavsett om du då kör den i en webbläsare ifrån ett hotell någonstans eller om du sitter på din arbetsplats, dubbelklickar på en fil och kör den lokalt så att säga. Det man kanske tänker på det är att om man kör någonting från en webbserver så kommer ju naturligtvis att den som läser det som finns på webbservern alltid att få den färskaste versionen. Och det har man löst med out-of-browser support genom att du tar och låter den här applikationen du har skapat, den kommunicerar fortfarande med servern. Och finns det då en nyare version av applikationen på servern så laddas den nya versionen av klientprogramvaran hem till klienten som vill köra programmet. Så man har en inbyggd automatisk uppdatering så att säga av det här också. Jag tänkte vi kunde väl ta och titta på hur vi gör en liten applikation out of the box. Så, återigen igång med Visual Studio. Tar och stänger det där gamla projektet. Skapar oss ett nytt projekt som vi kallar för 2 out of box. Jag tänkte oss att vi skulle ta och göra en liten Silverlight-applikation som har en knapp på sig helt enkelt. Och den här Silverlight-applikationen ska man då kunna köra antingen lokalt eller i en webbläsare. Vi
tar och börjar med att berätta lite saker för hur jag vill att vårt grid ska se ut. Jag vill att det ska vara ha en bredd på 200 pixlar. Förlåt, 400 pixlar tar vi. Och ska det vara högt 200 pixlar. Sen så vill jag ha en liten bakgrundsfärg på den här också. Rosa blir alltid lika bra. Tar och gör oss ett par rader. Row definitions. Där gör vi en rad som är 50 hög. Sen gör vi en rad som är 80 hög. Där ska vi ha en knapp nämligen. Och sen så gör vi en rad som är återigen 50 hög. Där ska vi ha ett litet textmeddelande. Så där får raderna se ut. Sen så vill jag skapa mig ett litet textblock med en liten text på. Där det kan stå denna kan köras utanför webbläsaren. Kan man ta snygga till det lite grann med att ändra typsnittsstorleken till 14 till exempel. Och så lite marginal på den där så den blir lite snyggare också. Efter det vill jag ha en knapp. Vi får ge den här knappen ett namn. Statusmeddelande till exempel. Och så har vi lite typsnittsstorlek på den där. Just det, den tar vi och placerar i rad nummer 2 förresten. Inte glöm av att placera rad nummer 1 blir det. Sen så gör vi ytterligare ett textblock. Nu snurrar jag lite grann här. Det är ju inte knappen som ska ha ett namn utan det är ju textblocket som ska ha ett namn. Botten vill ha en content. Klicka på mig. Och sen så får vi ha någon hanterare för vad som ska hända. Button clicked till exempel. Så, våra textblock. Ska vi se här om jag får det här rätt. Textblocket ska ha en text, den ska ha en fontstorlek och den ska ha en marginal. Knappen ska ha en content. Den ska ha en höjd och bredd. Låt oss säga att vi sätter en höjd på 50 pixlar. Och en bredd på 150 till exempel. Vi har en liten fontstorlek på 14 på den där kanske. Vår textblock med ett statusmeddelande ska ha en typsnittsstorlek. Och sen ska den här existera i rad 2. Och den ska vara i rad 1. Och så lite marginal på den där så den blir glad också. Så, ett litet textblock, en knapp och ett textblock till. Så, nästa grej att göra är att ta hand om vad som händer om man klickar på den där. Så vi säger Navigate to Event Handler. Och vi får upp vår mainpage XAML CS-fil och vi har fått genererad kod för vad som ska hända när vi trycker på den här knappen. Det jag vill göra är att om man trycker på knappen och
applikationen körs i webbläsaren så ska den här statustexten ändras till att man befinner sig i en webbläsare, och om man inte är det så ska vi då använda oss av den här statusmeddelandet, och då ska det då säga att den körs som en fristående applikation då. Det finns ett sätt att kontrollera om vi körs som fristående applikation eller om vi körs i en webbläsare. Det finns något som heter application.current.isrunningoutofbrowser. Det vill säga, om den här applikationen körs utanför en webbläsare, då blir det där sant. Så det vi gör är att vi säger att vårt statusmeddelande, har jag stavat fel eller har den inte hittat, får ta titta tillbaka. Statusmeddelande har vi där. Kopierar den texten och säger att statusmeddelande.text är lika med, och nu befinner vi oss alltså då inte i en webbläsare. Kan vi säga oh, I'm not in a browser. Cool. Och annars då befinner vi oss ju i en webbläsare. Kan vi då ändra den texten till det också. Statusmeddelande.text är lika med I'm in a browser. That's old school. Så, sparar våra filer. Och det vi har nu alltså då, det är då en programvara som kan tänka sig att skriva ut ett meddelande beroende på om man befinner sig i en webbläsare eller inte. Men för att det här ska fungera så måste vi naturligtvis se till att slå på stödet för att kunna exekvera utanför en webbläsare. Det gör vi genom att i vår Solution Explorer högerklicka på vårt projekt. Två out of box högerklickar vi på och säger Properties. I den här så får vi då möjligheten att kunna ändra på en del saker. Det var den här vi såg förut när vi minskade filstorleken. Vi klickar den här knappen, Enable running application out of the browser. Det är den knappen som gör att vi får möjligheten att kunna köra applikationen utanför en webbläsare. Det finns dessutom en liten ruta med lite settings vi kan ändra här. Vi kan till exempel säga vad applikationen ska ha för window title och så vidare. Out of box application blir väl bra. Så kan vi ändra hur stor applikationen ska vara, 400x200. Kan säga namnet på genväg. Out of box kan vi väl kalla vår applikation. Därför att vi kommer att få frågan sen om vi vill spara ner den här som en genväg eller inte. Och då kan vi då redan här i Visual Studio berätta vad den genvägen ska heta. Och sen en liten description på det här. Bla bla bla. Vi kan lägga på om vi vill en ikon också. Av en händelse råkar jag ha en ikon färdig. Vi tar och lägger till den där ikonen genom att säga här på vår applikation, så tar vi högerklickar och säger Add Existing Item. Jag har på min desktop en liten logo som är en liten miniräknare. Jag lägger till den loggan i projektet. Vi ser där att vi har en grej som heter minlogo.png med en vanlig bild. Återigen högerklickar vi på vårt projekt och säger Properties, Out of the box settings. Den här ikonen jag har, den 128x128 pixlar stor ikon. Vi trycker på den knappen för att bläddra fram vår ikon. Okej. Vi har här även möjlighet faktiskt att klicka i den där knappen, och på det sättet så kan vi då få extra kvickhet i vår applikation genom att använda den processorn som sitter på grafikkortet.
Tämligen enkelt är det alltså att tillverka en programvara i Visual Studio som använder inte bara den vanliga processorn i datorn utan även grafikprocessorn i datorn för att få lite extra kräm åt det hela. Så, det var allt vi behövde att göra, så hög tid att testa. Vi testar genom att säga build och rebuild solution. Alltingen gick bra, inga errors där inte. Vi har gjort klart vår applikation, så det vi kan göra är att testa den. Kanske först i en webbläsare i vanlig ordning, Ctrl och F5 för att testa det hela i webbläsaren. Här har vi den här snygga applikationen. Denna kan köras utanför webbläsaren står det och står det klicka på mig och naturligtvis måste vi då klicka på den här knappen. I'm in a browser, that's old school står det här. Nu kommer den här nyheten med att kunna köra applikationer utanför webbläsaren. Det vi gör för att spara eller rätt sagt det vi gör för att installera den här applikationen är helt enkelt att vi högerklickar på den. Vi får nu upp ett val här där det står install out of box onto this computer. Anledningen till att vi får upp det valet är att vi då har skapat oss i Silverlight-applikationen stöd för det här. Vi klickar på den där. Och där får vi upp den här snygga ikonen som jag kallade för min logo.png. Och jag får frågan då, vill du installera den i startmenyn eller desktopen eller båda delarna. Låt oss säga att vi bara tar och installerar den på skrivbordet. Okej. Okay. Det vi har fått nu, jag tar och minskar ner alla fönstren här. Det vi har fått nu är en fil som heter Out of Box. Den här filen är vår Silverlight-applikation. Fast nu kör vi Silverlight-applikationen som om det vore en helt vanlig lokalt installerad applikation. Vi ser att vi har en ikon här och den ikonen, det är den ikonen som jag valde. Och Out of Box Application, det var det jag sa att den skulle heta i titellisten. Out of Box som det står här, det var namnet jag gav på genvägen. Men nu klickar på knappen igen. Då säger det, oh, I'm not in a browser, cool. På det sättet då så kan vi då enkelt göra en Silverlight-applikation som då kan existera både i en webbläsare om vi önskar det eller den kan existera på en vanlig applikation om vi vill det. Om vi vill avinstallera den här applikationen högerklickar vi på den och säger remove this application. Yes. Och på det sättet så avinstallerar vi hela applikationen. På det sättet då så kan vi då ganska enkelt skapa oss en Silverlight-applikation som då kan antingen existera i en webbläsare som man kanske är van vid eller köras från vilken klient som helst. Himla praktiskt. Någonting som inte står med i boken men jag tänkte vi kunde snabbt ta och visa i alla fall. Alla de här föreläsningarna jag har här, de ligger ju som ni har märkt som Silverlight-filer. Och för att kunna göra det här, för att kunna skapa den här Silverlight-filen så måste man ju ha en videospelare såklart. Och antingen så kan man då göra sig sin egen videospelare. Jag tänkte bara visa hur jag har gjort, eller rätt sagt hur jag har fått fram de här videofilerna. Det jag använder mig av är nämligen en videospelare som någon annan har gjort som heter JV VMware Player. För att skapa mig de här sakerna så har jag, tar och tittar på den här. Finns en katalog här som heter videospelare. Den kan ni ladda hem också om ni önskar det. I den här katalogen videospelare finns det ett visst antal filer. Det finns en XAML-fil, det finns en JavaScript-fil och en Silverlight-fil. Det är de filerna som bygger upp funktionaliteten. Utöver det så finns det en HTML-fil och sen så kan man om man vill lägga till en fil som heter Preview som visar upp en liten bild av vad som komma skall. När ni tittar på de här filmerna som jag lägger upp så är det den första framen så att säga som ni ser. Det är den preview.jpg-bilden.
Och sen en film som heter video.vmv. Och det här är en vanlig Windows Media-fil som ligger där. Vi kan titta lite grann hur HTML-dokumentet ser ut. HTML-dokumentet innehåller lite stylesheet här uppe. Det kan vi hoppa över. Och därefter så har vi då en div-tagg. Och i den här div-taggen så länkar vi då in då dessa JavaScript-filerna. Och här nere har vi då själva mediedelen. Här berättar vi att filen som vi ska spela upp heter video.vmv. Bilden som ska visas i förväg heter preview.jpg. Spelaren ska vara 320 bred och 240 hög. Och det är allt. Och resultatet borde kännas tämligen bekant. Den bilden som vi ser här är våran preview-bild. Och klickar vi på knappen så kan vi då se en videofilm. Vi kan titta på den i fullskärm också. Vi får med en del kontroller med den här. Just den här är min dotter och jag som sitter på min arbetsplats och hon har hittat knappen till att starta hårdrock på datorn och det blir vi ju alla lika glada över såklart. Jag vet inte om jag eller hon blir gladast, men på det sättet då ska vi då enkelt göra en videospelare i Silverlight. Sådär. Det man behöver ändra på som sagt är det som finns i HTML-filen. Sen behövs bara en videofil av typen Windows Media Video och den kommer att fungera överallt. Anledningen till att den fungerar överallt är att som standard så tycker Windows Media, eller förlåt, så tycker Silverlight om att spela upp Windows Media Videos och av den anledningen då så kan man då använda sig av en vanlig Windows Media-fil och den filen kan då spelas upp på vilket operativsystem som helst på grund av att kodecken sköter Silverlight till att hantera. Så kan vi göra en videospelare med Silverlight. Alldeles strax behöver vi förhoppningsvis på webben inte massvis med kodeckar och så vidare och så vidare. Eller speciella webbläsare för att kunna spela upp sådana här saker som video. Och anledningen till det är ju naturligtvis HTML5. HTML5 är på inga sätt färdigt ännu. Det är fortfarande debatter om hur det ska se ut. Så det finns ingenting som är färdigt vad det gäller HTML5. Men det finns ändå en hel del som man med stor säkerhet kan gissa på kommer att komma. Bland annat så har vi en tagg i HTML5 som kommer att heta video. Den här videotaggen gör det lika lätt att visa upp video i en webbläsare som det är att visa upp en text till exempel. Vilket videoformat däremot, vilken codec man behöver för att kunna köra det här, om det är det då inte helt färdigdiskuterat. Firefox-gänget vill att man ska använda OGG, medan alla andra, Chrome Safari till exempel, tycker att H264 är ett bättre alternativ för det här. Jag tänkte jag skulle snabbt bara visa hur man kan väldigt, väldigt enkelt i HTML5 visa upp video. Jag har gjort en katalog som heter HTML5. Den kommer ni också att kunna se. I HTML5 så finns det en fil som heter video och den här videon ska vara av typen H264. H264 är videoformatet som Safari och Google Chrome och flera av de här använder sig av. För att skapa H264-videos så finns det flera olika program för detta. Min absoluta favorit är ett program som heter Handbrake. Det är ett fritt program som finns att ladda ner för Windows, Mac, Linux och några andra varianter. Och det som man helt enkelt gör är att drag and droppa en fil in till den här och utspruta en fil i MP4-format. Eller i H264-formatet rättare sagt. Detta är version 0.9.4 av Handbrake. 0.9.3, det vill säga den förra versionen av Handbrake, kan massvis med fler olika videokodeckar. Bland annat så kan den förra versionen Xvid och DivX och såna här grejer. I version 0.9.4 av Handbrake så kan man då bara H264. Anledningen till detta är att de som tillverkar H264 tycker att
DivX och Xvid och sånt där är gamla grafikformat eller gamla videoformat som man inte bör använda längre, och därför togs stödet för dem bort då. Personligen så använder jag 093 versionen på grund av att jag fortfarande har många ställen där man inte kan spela upp Xvid. Xvid är fortfarande extremt vanligt använt. Xboxar till exempel tycker inte om att spela upp H264 videos. Det vi gör är att vi gör en liten HTML-fil. Jag har kopierat föregående HTML-fil och det enda som behövs är det som vi ser här nere. En tagg som heter video. Source är lika med vad heter din videofil. Och sen om man vill kan man lägga på controls är lika med controls. De kommer att finnas med i alla fall. Och sen slash video. Det enda som egentligen behövs är, om jag skriver lite kod här. Det enda som egentligen behövs är video. Source är lika med video.mp4. Det där är egentligen, gärna till och med sådär för att jättekorta ner det här. Egentligen är det där det enda du behöver skriva i HTML5 för att kunna spela upp video. Jag använder ju Google Chrome som bekant som webbläsare, och i Google Chrome är det sedan ett tag tillbaka stöd för HTML5, bland annat vad det gäller videotaggen. Så allt jag behöver göra är att ha en katalog med min videofil i, min H264 komprimerade fil och en HTML-fil. Och vi kan då, vi ser här att vi har fått upp kontroller och så vidare redan här i, och vi kan spela samma videofil i den här. Den här gången så är då filen komprimerad med H264 istället för som tidigare då, där det var en Windows Media Video istället som låg. Så, att spela upp video i webbläsaren för tiden är tämligen enkelt, i alla fall om man använder Chrome eller Safari. Alldeles strax så bör väl de flesta andra webbläsarna ha stöd för HTML5. Det är naturligtvis den standarden som kommer att gälla här framöver så att säga. Det var det jag hade för er idag. Det var en ganska kort modul idag. Det enda vi gick igenom i princip var hur man skapar fristående applikationer för sina Silverlight-projekt. Och så kikar vi lite grann på assembly caching också för på ett sådant sätt kunna minska ner storleken av sina Silverlight-applikationer. Det var allt jag hade för er idag, och detta var ju sista riktiga föreläsningen, och hoppas allt